vegetal? No, nu e corect. Espinac o vegetal? Yep. Oh my god. Queijo, cabra. Cabra, enséñale. Queijo de cabra. Enséñale la foto de la cabra. A la puta cabra. Mira. Hittar du något? Hittar du något? Ja, det är snygga. Vad säger som den? Cool då. Ska du köpa något?
Hej, vi. Så har vi en bra nöt här, ja.